Hej allesammans och välkomna till min hall. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en try on haul ifrån Boho. Yay! Och för er som inte vet vad det är, så är Boho en, det här är min stora påse, en gigantisk brittisk sida med billiga kläder. Och det här har jag velat testa så länge. Jag har aldrig köpt någonting från Boho innan, har aldrig testat hemsidan, ingenting. Men jag tänkte att jag skulle göra det. Boho ligger i Storbritannien, det tog typ 4 eller 5 arbetsdagar för att komma. Och påsen är superstor och superfin. Jag har köpt alla de här grejerna själv, det är ingen som har gett mig någonting i den här videon, utan jag har köpt dem alldeles för mina egna pengar. Och jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Ljuset kommer vara bättre sen, jag kommer börja direkt med första plagget. Jag har inte ens öppnat denna gigantiska påse än. Ni ser hur stor den är, kolla den skillnad mot mig. It's enormous. Och jag är mycket taggad på det. Och om ni undrar vad jag har på mig nu, så är det min morgonrock. Den här är från Cubus, det brukar vara många som frågar, men jag köpte den för 1 eller 2 år sedan, så att jag tror inte den finns längre. Men spelar ingen roll. Nu ska jag slita upp den här lilla paketet. It's enormous. Jag ser det som jag är mest taggad på. Okej, okay, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det borde vara fler tror jag, men kanske inte. Jag märker det när jag är igång. Jag kommer också givetvis att klippa in bilden här bredvid, som den såg ut på hemsidan. Och jag kommer också berätta om storlekarna. Glömmer jag mot förmodan vilken storlek, alltså det är när vi går, jag vet inte om det står de här små påsarna, så skriver jag det ner i beskrivningen. Allting är länkat också, och det är inga reklamlänkar tror jag. Det står i så fall, för att jag tror inte det finns reklamlänkar till Boho. Men jag länkar allting där nere i alla fall. Så nu testar jag första grejen. Okej, här har vi alltså modell då nummer 1. Jag har inte knäppt den bak, för att om jag knäpper den så är jag rädd att jag inte får igen den. Så vi får tänka lite, eller att jag inte får upp den sen, eftersom jag är själv hemma. Den är lite för långt ner här. Jag tror att det är 1 för att den är lite för stor. Så att egentligen ska den här sitta liksom lite längre upp. Men det tycker jag, det gör ingenting. Däremot så får jag sätta några stygn så här, och det gör jag enkelt för hand hemma. Kvaliteten känns väldigt bra. Det är ett sånt här material som är väldigt mjukt, men lite räfflat om ni förstår. Det är liksom inte bomull som är slätt liksom, trikot typ, utan de är lite mer så. Den är väldigt fint klippt tycker jag, sitter väldigt bra. Den är ju väldigt bred i benen. Den är också lite för lång. Men jag tror bara jag har ett par vanliga skor, även om det skulle vara sneakers liksom, så skulle det jämna ut sig. Så den här tycker jag jättemycket om. Den här kommer jag absolut att behålla. Aj, jag känner mig som någon i ABBA. På bästa möjliga sätt alltså. Och mot bilden då, jag har ju den här bredvid hela tiden. Jag har inte bilderna framför mig nu när vi diskuterar, så jag får tänka lite hur det, hur jag har förväntat mig dem sen jag beställde dem liksom. Och den här känns verkligen som det jag beställde liksom. Jag är verkligen nöjd med den här. Och jag har inte heller någon helkroppsspegel här, så min enda spegel är viewfindern. Men jag tycker att den är fin och smickrande. Så här, som sagt, hade det varit en liksom, vad heter det, storlek ner, så hade jag absolut kunnat ha den kanske lite bättre. Men jag tycker om den tillräckligt att jag kommer absolut att ha den kvar. Okej, så det här är alltså nummer 2, återigen en byxdress. Det var lite mer det här jag var lite rädd för, att de skulle kännas lite för tajta runt magen och ljumskarna, så att man får en snygg camel toe och så. Sen syns också, de här är lite tunnare än den här blåa, så att trosorna syns igenom lite annorlunda. Jag vet ju faktiskt inte riktigt om trosorna syns igenom på den blåa. Det såg ni bättre än mig. Men jag gillar verkligen hur den sitter upp till. Har man väldigt stora tuttar, oftast när man kanske är lite större, plus size så, så har man kanske lite mer liksom så. Jag har inte det, men då kanske man behöver gå upp en storlek. Och sen är den här väldigt charmig tycker jag. Den här som man drar åt, det gör att det bryter av lite. Så den tyckte jag mycket om. Den är också lite mer orange, eller vad man ska säga. Lite mer så här prison jumpsuit typ. Men jag tycker om den. Och den här är lite bättre i längden på mig som ni ser. Och jag tycker att den är väldigt snygg på benen. Jag tror att den här kommer vara väldigt skön i sommar. Jag gillar den här jättemycket. Det enda som inte är amazing är här. Och det handlar inte om att jag tycker om min mage. Men jag tycker inte att den ser så sexig ut här direkt runt hela underlivsdelen. Men jag tänker att jag kan ha ett par cykelbyxor eller något under då. Jag ska testa det då. Så den här får ett bra betyg, med enda minusbetyget här. Den är också väldigt välgjord, sömmarna är fina. Materialet känns som sagt lite
Lite billigare, lite tunnare, men väldigt fint. Det är återigen det här, du vet, lite räfflad eller vad man säger. Väldigt skönt, och jag tyckte att den här var väldigt, väldigt fin. Super nice. Istället för att säga alla storlekar så har jag ju som sagt skrivit det i beskrivningen, så att det inte är det. Men jag har valt mellan 46 och 50 har jag. Och de här två båda tror jag då är 50. Men jag tycker att den här är super super söt. Det här är alltså nummer 3. Den är lite mer fitformad. Återigen byxdress. Det var verkligen det jag ville ha lite. Älskar byxdressen. Den här är jättefin. Jag har inget problem med hur den sitter här. Den sitter lite lite roligt, men jag tycker att stripesen liksom gör att det inte riktigt tar fokus till hela ljumske och camel toe grejen. Sitter jättefint i storleken, jättefin. Den här är lite mer kostymig i tyget. Den är fortfarande så här, vad heter det? Alltså följsam och snäll, men den är lite hårdare i tyget än de andra två. De här var väldigt så här flimsig, eftersom de är den här typen av modell. Men den här är ju liksom, vad ska man säga, tight hela vägen. Den här gillade jag jättemycket. Superfin verkligen. Och jag känner mig verkligen så här, den här kan man dra en kimono över eller en sjal eller någonting. Och verkligen var superfint. Den här var kanon. Gud, jag är så positivt överraskad, hörni. Okej, det här är alltså fjärde byxdressen, och det här är en kortare modell. Den går ungefär på halva smalbenet, den är fladdrig och så. Det här tyget är, som ni ser, lite mer glansigt. Det här är mer ett standard bomullstyg, ser jag, känner jag. Jättebekväm, superfin. Jag hade gärna haft ett par fickor på den här. Men wow, de här tyckte jag jättemycket. De här kommer vara super flowy och sådär när sommar nu kommer liksom. Den här sitter också riktigt fint, tycker jag, i hela den här, du vet, den här problemzonen. Och jättefin, återigen, trosor syns igenom lite. Men det är inte de bästa trosorna för sånt här, tror jag. Tycker super mycket om, den är jätteskön. Jag gillar att det är lite ärmar. Då behöver man inte ha någon kofta och sånt om man inte vill. Superfin. Den här önskar jag att jag hade köpt i fler färger. Kanske något lite mer färgglatt om det nu fanns då. Men jag tyckte verkligen att den här var så himla skön. Den här var skönast av dem allihopa. Perfekta vardags byxdress, tyckte mycket om. Och jag gillar längden på byxorna, som sagt. Även om jag inte trodde att jag skulle göra det, så gör jag verkligen det. Superfint, vad tycker ni? Jag tycker verkligen att den här var så himla fin, alltså. It's a beautiful. Det här är alltså nästa plagg, och det här är den första klänningen. Den är ganska bra längd, tycker jag. Men den är, om jag böjer mig ner, så blir det lite rumpvarning. Men jag har nästan alltid cykelbyxor till en sån här grej, för att jag inte ska få skav mellan benen ändå. Så den här tyckte jag var jättefin. Jag gillar att den har långa ärmar, men ändå bara ben. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om de här. Alltså, den sitter typ här, och så blir det som en litet ruffle. Men jag tycker att det ser fint ut, den ser väldigt avslappnad ut. Alltså den är väldigt skön, det är återigen samma tyg som det var på den här. Att det är liksom så den gröna, så här fladdrigt bomullstyg. Jag tror dock, jag vet inte om det är för att jag har bytt några gånger nu, eller om det är för att jag, alltså att det är svettig för det. Men den här blir man lite mer svettig i direkt, det är sånt tyg. Och det vet jag att väldigt många inte tycker om, jag brukar det vara så, men jag bryr mig inte så mycket egentligen. Jag blir väldigt svettig, mycket för att jag är tjock, tror jag, men det är okej, alltså jag bryr mig inte så mycket om det. Jag gillar också urringningen här. Hade man haft några rejäla tuttar så hade den här varit jättefin, för den är liksom ordentligt omlott. Jag kan lägga upp den lite också om man inte vill ha så mycket urringat. Så jag tycker att den här var jättefin, superbekväm. Den här fanns också i en så här senapsgul färg, som jag har valt en annan klänning i, som jag tyckte mycket om. Men den här var verkligen superfin också. Gud, jag är så positiv! Allting är typ fint än så länge. I love it! Den här var en struggle att ta på sig, för att det är en halterneck så här. Jag tror att, nej, heter det så? Men den är liksom hög, och den är ganska, alltså jag kan ha den ganska högt upp. Men jag vik ner den nu lite för att jag vill inte få smink på den, om det är så att jag inte ska ha den kvar. Det är samma som med den här då. Den här tyget är räfflat, men samma bomullsmaterial. Så att det är det här lite mer t-shirt-tyget. Och den är bra längd, tycker jag. Återigen, hade nog haft cykelbyxor till den här, men superfin och flowy, verkligen superfin. Tycker att jag ser lite bredaxlad ut i det här, för att jag har ganska breda axlar. Men jag tycker att den är fin, och tänker med ett stort halsband eller typ en jättefärgglad kimono, så tror jag att den här skulle vara superfin. Och det här var också det enda svarta jag köpte, och det var för att den här var så himla fin i sig, själva modellen. Så den här tyckte jag om jättemycket, men den är lite tight runt här. Jag tänker att den kanske töjer ut sig lite, vilket jag tror att det här tyget gör. Men superfint, tycker jag. Vad tycker ni? Jag tycker ändå att den här är bra.
för att vara svart liksom, tycker jag verkligen att den här är mycket bra. Okej, jag vet att jag tog den här i en mindre storlek än de andra, för att det var det som fanns kvar på hemsidan. Men det här är det första plagget som jag är ordentligt besviken på, för att den här färgen var helt annorlunda på hemsidan. Det var typ en, ja men ni ser på bilden, men en typ en mörk turkos kanske. Inte, vad heter det, militärgrön som den är. Jag vet inte riktigt hur färgåtergivningen är än, men så. Sen var den också betydligt mycket längre, så jag har vikt upp den lite. Det är den här tajta modellen, likt den här randiga som jag testade förut då. Jag tycker om den, jag tror att jag kommer ha den kvar. Men, för jag skickar inte bara tillbaka ett plagg, eftersom man, vad jag har förstått från Boho, får man betala sin egen frakt tillbaka, returen liksom. Så jag vill skicka inte tillbaka bara ett plagg. Plus att det här var väldigt billigt, vet jag. Det har det här, ni vet, lite räfflade, mjuka, ganska tunna tyget som jag pratade om i den här senapsgula byxdressen. Men jag tycker att den är väldigt fin. Återigen har vi det här att det inte är så smickrande här. Men jag har plagg som jag älskar och använder mycket som inte är så smickrande där, så jag bryr mig inte så mycket. Återigen lite tunnare, så trosor och sånt syns igenom lite grann, men ingen färg. Man gör så här vid BH:n liksom och drar, och så ser man inte bara av att ha den på mig. Jag tycker också mycket om att den inte är för tajt i armarna, eller i ärmarna, utan alltså, den är rätt tajt så här, men jag kan liksom röra mig i den utan några konstigheter. Men det kan jag inte, jag kan inte komma undan om armarna är för tajta, och det är inte de här, vilket jag verkligen tycker om. Så den här tyckte jag om supermycket, jag tyckte den var fin, men jag är besviken, för jag hade hoppats att den skulle matcha med min favoritjacka. Jag kan gå och hämta den så kan ni få se. Det här är min favoritbomberjacka som jag använder väldigt ofta, och jag hade hoppats att det här kunde blivit ett matchande set. Den här bomberjackan är ganska varm förresten, så det är ingen sommarjacka, utan det är typ en vår- och höstjacka. Och som ni ser här också, så är det ganska djup i urringningen, men jag tror bara att jag sätter bara ett stygn så där, eller kanske någon typ av knapp. Det är inga konstigheter, jag känner mig händig så. Men jag hade önskat att den matchade jackan lite bättre än vad den gjorde, för den är som ni ser inte speciellt lik, och det var den verkligen på hemsidan. Och nu kommer Harley och ska vara med. Ska du vara med? Gillar du mammas kläder? Mm? Jag tror det, han är klurt. Ja, ring du och kolla. Så det här var den sista byxdressen. Jag tycker som sagt om den, men den är tyvärr inte perfekt alltså. Det här är det sista plagget, och det här är alltså en klänning som ni ser. Det här blir också ett fail tyvärr. Den är, om ni ser då, den är väldigt väldigt kort. Jag visar rumpan bara av att stå helt vanligt. Färgen är väldigt fin. Tyvärr är armarna rätt tajta. Det var ju det jag pratade om innan, att det är ett stort no-no för mig. Man ser också verkligen varenda liten nuxen cranny, vilket jag egentligen inte har något problem med. This is my body, I'm dealing with it. Men jag tycker att färgen är väldigt väldigt fin, och i en ljusare så här plagg så här, så tycker jag oftast att skuggorna efter mina fina valkar är, ja men de syns liksom mer. Den här kanske jag har kvar, eller jag kommer nog ha kvar dem, för att som sagt, att skicka tillbaka det här och då eventuellt byxdressen. Jag tror inte det är värt att köpa, eller liksom, heter det, värt att skicka tillbaka två plagg. Så det jag gör är kanske att klippa av den här antingen till en, alltså typ som en klänning utan armar, och ha den typ till ett par leggings eller så, eller cykelbyxor eller liknande. Jag får se lite, men det här var ingen superhit, men jag tycker ändå, med tanke på hur bra allt andra var. Tyget är ganska tunt, men känns som att det är bra kvalitet. Sömmarna ser bra ut. Som sagt, hade jag tagit en storlek större hade jag kanske gillat den bättre, när den inte var så tajt om armarna, och den då antagligen hade varit lite längre liksom. Så att så ser den ut. Jag tycker den är fin, men tyvärr är det här största problemet med rumpan. Nu ser ni kanske hur varm jag är i ansiktet, men det är jobbigt att leka runway, hörni. Alltså jag tyckte att det här var ett väldigt väldigt bra liksom, vad ska man säga, det blev väldigt väldigt bra. Alltså jag gillar alla plaggen, jag tror att jag kommer behålla alla dem och se vad jag gör med den här. Jag får se vad jag gör med också med den långa byxdressen som jag testade sist. Men jag tycker att det är jättebra kläder, jag är jättenöjd. Som sagt, man får lite vad man betalar för. Ingen av de här plaggen var speciellt dyra, så kvaliteten kommer säkert inte vara perfekt, men jag är väldigt nöjd med det. De kändes väldigt bra, alltså inget annorlunda mot till exempel H&M:s kvalitet eller typ Monkey och så, som jag har en hel del kläder från. Men jag tyckte verkligen om den här färgen. Som ni ser är den lite genomskinlig, man ser vart BH:n går och sådär.
Men jag tycker om den ändå. Så jag hoppas att ni tyckte att den här haulen var kul, även om det är någonting som jag inte brukar göra. Så glöm inte bort att lämna en tumme upp. Är det någonting ni vill handla? Har ni handlat från Boho? Har ni bra, dåliga erfarenheter? Säg det här nere i kommentarsfältet eller någonting till mig när ni pratar med mig. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!